Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V64:s fjärde avdelning, nummer ett, Massive Turnover. Där invändigt med två skippo på utsidan som tre, nummer tre, Full Point. Fram invändigt sedan nummer åtta, Budets Lasse. Ett Massive Turnover har behållit ledningen, följt i rygg av två skippo. Tredje invändigt åtta, Budets Lasse. Fjärde invändigt tre, Full Point. Ur den första svängen, då galopperar nummer två skippo. I klarledning då ett Massive Turnover som kommer för 500 meter, halvvarvet på 18,8. Fram i rygg på ledaren åtta, Budets Lasse. Tredje invändigt tre, Full Point. Först i andra spår, 10 Quiet Quality. Andra utvändigt sju, Typhoon Face. Tre utvändigt är nummer sex, Okidoki Face. Längre ner på innerspår har vi som fjärde nummer fyra, Back Simone. Där bakom i femte invändigt återkommer nummer två, Skippo. Lucka sedan till fem, Crossfire Simone. Avancerar i tredje spår. Det gör nu Ludwig Colgini och sju, Typhoon Face. Som kommer fram först i andra spår. Samtidigt som ledande ett Massive Turnover passerar 1000 meter på 18,0. Sju, Typhoon Face utvändigt ett, Massive Turnover. Sju, Typhoon Face fortsätter till ledningen med drygt 1400 meter kvar. Först i andra spår, 10 Quiet Quality som är tvåa i andra spår. Där har vi sex, Okidoki Face. Tredje utvändigt nu för nummer två, Skippo. Där nummer sju, Typhoon Face som leder med 1200 meter kvar. Ska upp för passering 1500 meter. Kommer dit och passerar på för sin del en kilometer tid runt 1.16. Leder med 10 Quiet Quality utvändigt inför slutrundan. I andra utvändigt 6 Okidoki Face. I rygg på ledaren ett Massive Turnover. Tredje utvändigt 2 Skippo. Tredje invändigt 8 Budets Lasse. Fjärde invändigt har nummer 3 Full Point sist i andra spår. Nummer 4 Back Simone sist invändigt 5 Crossfire Simone. Ut på den sista bortre, ett par längders ledning för 7 Typhoon Face där framme. Som leder med 10 Quiet Quality snett utvändigt. Passering 2000 meter på en kilometer tid runt en 15,5 för nummer 7 Typhoon Face. Som har längdens ledning in i slutsvängen, 10 Quiet Quality finns där snett utvändigt som 3 nummer 6 Okidoki Face. I tredje spår provar nu nummer 4 Back Simone som är framme som fjärde. Nummer 7 Typhoon Face i ledningen, 6 Okidoki Face fram som 2, 10 Quiet Quality finns i rygg på ledaren fram som 4, nummer 4 Back Simone. Galopp i ledningen 7 Typhoon Face, då är det 6 Okidoki Face som har tagit över. Nummer 6 Okidoki Face i klar ledning med mindre än 100 meter kvar. Stefan Söderqvist på väg mot segern, 6 Okidoki Face.
Tatelopp 7, V64-4, V42, Weberloppet. Här segrade nummer 6, Okidoki Face, Stefan Söderqvist. Två blev 3, Full Point, Håkan K. Persson. 3, nummer 8, Budets Lasse, Ville Karlahti. Åringsföljd 6, 3, 8. Segrande Okidoki Face är uppfödd av Ludvig Ogini och Anna Svensson, ägd av Denko HB Kollered, tränad av Admir Sukanovic och körd av Stefan Söderqvist. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Ja, du skiner i kapp med solen. Ja, det är klart vinner man lopp som man var glad. Hur glad är du? Ja, men det är klart man är glad. Det är därför man tävlar och det är hit man vill. Vad säger de om Okidoki Face? Ja, det är en jättetrevlig häst tycker jag. Han gör alltid sitt när han är i ordning så att säga. Och det var han idag och gjorde ett bra lopp. När kände du att det här vinner jag? Ja, det var väl, fick lite förhoppning genom sista sväng när han vart av med ryggarna så att säga. Då visste han att nu är det dags att börja ta sig framåt. Och, ja, då kändes det bra. Jaktsäsongen har börjat. Har du fällt någon sjutaggare ännu? Nej, hoppas det blir något imorgon. Är det jakt imorgon? Ja. Västervik? Ja. Vilka är de här travgängen som alltid åker till Västervik? Det går lite under radarn ändå. Ja, jo, vi är ett helt gäng som har samlats eller varit där i 10-tal år nu är det snart. Så att, vi har jättetrevligt. Vem är den bästa skytten? Nej, det vet jag inte. Örjan är ju ganska säker där också. Det är han? Ja. Grattis. Tack. Och från Weber har vi en man som heter... Patrik. Tideman efter honom? Ja, bestämmer. Vad gör ni på Weber? Vi säljer bruksprodukter, betong, grovbetong, finbetong. Och varför är ni bäst i branschen? Vi har ett bra sortiment, ett komplett sortiment. Täcker upp det mesta behovet som våra kunder har. Hur är kvällen så här långt med det rummet? Det har varit mycket trevligt, mycket folk och varit bra intresse. Och även vunnit lite pengar ikväll, så det är allt, har allt som man önskar sig. Tack för att ni är här. Tack själv. Weber, loppet vinns alltså av Okidoki Face och Stefan Söderqvist. Hästen tränas av Admir Sukanovic, Denko HB äger.